Välkommen tillbaka till Bonecraft. Och jag börjar här i huset där jag alltid var. Och väl, ingen har hittat mig. Jag lever fine här. Och ingen har kunnat ta sig, vilket är nice. För då kan jag bara, ja, ha det nice. Men jag har faktiskt en sak vi ska göra i den här episoden. Vi ska flytta. Och det finns en bra anledning, för det här stället kommer inte att göra det. Jag ska flytta, aj, okej, okay, never mind, strunt i det, stå skelett, strunt i det, nej. Jag tänkte säga är att det här duger inte, jag kan inte vara här. Och det är inte för att någon har hittat mig, för som sagt, jag vet inte om någon som har hittat det här stället. Men, jag vill bo under mark, för att där är det jättemycket svårare att hitta mig. Så jag tänker, vi ska ta med oss alla våra viktiga saker, och sen ska vi stiga härifrån. Kan jag lämna kvar det här huset som en liten relik? Ifall någon faktiskt hittar det här. Grejen är också så här. Jag loggar inte ut i det här huset. Jag loggar ut ett par hundra block härifrån. Ifall ni skulle faktiskt hitta det här och griefa och försöka trappa mig här, så loggar jag ut på ett annat ställe off camera. Och där har också lite backup gear. Men ja, jag måste dit liksom. Men det är mobs överallt, så jag kan inte gå ut. Det är för farligt. Nu var det en zombie pig girl in här. Vad gör du här? Vem gav dig tillåtelse? Det är därför vi har trapdoors. Jag kan nog make a run for it nu. Solen går upp. Och jag har fått flera DMs och flera personer som har kontaktat mig och typ frågat ifall jag vill ha saker eller så här hur jag ska göra grejer eller whatever. Och jag tänker att det är jättetrevligt, amazing, jättesnällt. Men, och jag har också haft vänner som har så här frågat ifall de vill trada liksom saker mot en elytra eller någonting, för de kan vara lite svåra att få tag i. Grejen är, jag är så långt ut också, så det är typ svårt att göra sådana trades. Eller så har typ en annan person här som jag kan typ göra en Pearl Stasis Chamber med, och så kan teleportera mig tillbaka, whatever. Så att anledningen till att jag har flera personer vid mig, så vill jag inte riktigt gå tillbaka till någon riktigt. Men där är mitt hus. Jag tänker fortfarande visa koordinaterna av det, men jag tänker att det ska vara kvar där som en liten relik. Och så ska jag gå någon helt annanstans där jag faktiskt ska bygga mitt ställe. Okej, okay. Nu är vi tillbaka. Det tog mig en stund att gå hit. Jag är en viss antal block längre ifrån. Jag har flyttat på mig och jag är under mark. För att man kan ju typ kolla på terräng ibland för att se vart folk är. Men nu under mark är mycket svårare. Så att ja, jag kommer inte oroa mig längre för att folk kommer hitta mig och förstöra för mig. Så att ja, det är lugnt, det är chill. Så jag har huggit lite trä och sånt, så att jag inte behöver lämna ytan direkt det första jag gör för att hämta trä för att bygga whatever. Men det betyder också att jag vill försöka bygga lite en grott, en naturlig grotta ska det här bli. Det skulle vara en utgrävd mark där jag bara har farmer whatever. Jag vill att det här ska vara som en liten finare naturliga grotta typ. Och sen jag har ingen souls här för att min vatten hissar upp till ytan, för att den här portalen går till taket och jag måste förstöra den portalen på taket och så komma ner under taket igen och bla bla bla. I alla fall nice och inte behöver oroa mig. Plus att jag har reduced debug info, så enligt vad jag har hört så är det helt fine att visa F3 nu. Jag kan råka klicka på F3, kommer inte spela någon roll. Koordinaterna syns inte där. Det är bara så här lokala shankkoordinater, men det är värdelöst typ. Så på något sätt ska vi göra det här till vårt hem liksom. Jag vet inte riktigt hur. På något vänster ska vi göra det här snyggt, lite mysigare. På något sätt. Det här var coolt ifall vi typ gjorde som en liten undermarksstad. Jag tänker mig typ så här kloaker nästan. Eller typ så här, inte kloaker utan det är typ så här mycket vatten. Och mycket grottor, stor, mycket vattengrottor. Och så går det typ olika broar hit och dit. En stor öppen grotta. Det är hängbroar typ som går till, ja, liksom olika ställen. Typ som en stad kanske. Ifall fler personer kommer hit i framtiden, så hade vi kunnat göra det till en stad liksom. Men jag behöver gräva ut mycket, så jag behöver få tag i en beacon och netherite och allt sånt. Vilket är då tanken där jag måste få hitta alltid en vän eller någon jag kan lita på som kan typ pärla mig tillbaka hit. Ifall jag kan göra det, då kan jag typ gå till så här, döda mig själv, spana i span. Eller då kommer jag inte kunna bli teleporterad tillbaka. Ja, på något sätt komma tillbaka till span och sen komma tillbaka hit med ett knapptryck liksom. För att jag kommer inte riktigt orka gå den här distansen igen. Jag vill helst undvika att göra det igen. Så att något sånt kan vara lite mer grotta liksom. Det är inte den snyggaste grotta, men en grotta som inte ser helt dum ut. Så egentligen behöver vi typ mina mycket mer för typ diamonds eller whatever tills jag vill lyckas få tag i mer saker. Men det är liksom, jag vet inte riktigt hur jag vill göra.
Jag tror inte jag kommer ha nog med tid eller ork för att skaffa allting själv. För att jag menar, ja, liksom. Men samtidigt vill jag inte få för mycket hjälp. Men samtidigt så måste jag typ acceptera att jag måste ha hjälp liksom på den här servern. Här nere kan jag typ ha någon mine sen. Så jag kan mina någonstans. Det är väl obvious. Det måste ju mina någonstans. Vi vill bara göra det bästa vi kan av det här liksom. Det är inte det prettiest liksom. Men vi får göra det med vad vi har liksom. Vi får försöka bara scrapa ihop något här. Och jag tänker sedan vi gör någon sorts av farm här. För jag kommer eventuellt behöva lite mer mat. Så att jag vill ha någon sorts av underground farm här. Där jag kan bara typ ha potatis eller någonting, you know, you name it. Så det tar tid att gräva ut. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är bara att gräva ut det här långsamt men säkert. That's about it liksom. Ja. Jo, det är någon sorts av farm som vi kan använda oss av. Så vi får typ bara, har jag sån något? Jag har inga seeds eller någonting. Ja, det är vad jag tänkte. Jag tänkte att jag skulle bara plantera. Jag hade vete, jag hade fröd. Jaha, nice. Bra jobbat, Ofol. Nice one. Borde det bli en kista i mitten här som är typ så här farm. Här är ju vad farm. Det var faktiskt lite mysigt vad jag tänkte med där. Eller, det påminner om en sak vi borde skaffa här. Bara för att det är mysigt. En liten bara vatten som bara är här inne i rummet liksom. Så sen kan typ leda sig häråt. Så då har vi lite vatten som kommer in hit så blir det lite mer naturligt liksom. Kan vi göra spice upp det här mer på något sätt? Alltså man hade kunnat lägga ner lite mat nära det här stället typ. Hade kunnat lägga ner någon bit av mat där för att visa att hej, här finns mat. Så kan vi faktiskt lägga ut skyltar som pekar på vad allting är. Så där har vi farm. Farm. Vi har hejdån. Krossat hjärta. Lämna inte min bas snälla. Och gruvan. Gruvan. Ja men det är ju lite trevligt ställe ju. Alltså det är inte helt dåligt det här. Lite knappar också bara för att. Dekoration. Vi gör en deal här. Om ni bara blundar era ögon så kan jag gå ut på ytan, hämta ett par fröd. Och sen kan vi väl liksom vara dad med det. Okej, om du lovar att blinka. Jag säger till när du kan öppna ögonen igen. Sen kan ni öppna ögonen. Bra som er som inte kollar för att jag vill inte ens se vad som finns på ytan alltså. Men jag har seeds och lite sugarcane, lite pumpkins, lite cocoa beans och lite kål och saker jag hittar. Nu kan vi faktiskt plantera här. Är det för mörkt? Alltså, om man ska vara så petig med vad man kan placera saker med ljusnivåer. Nu får jag plantera. Nice. Räcken är stark för allt det här. Det verkar det göra. Vi borde plantera sugarcane faktiskt ganska snabbt. För att ifall jag vill ha en chanting eller whatever så måste jag ha papper. Vi får göra ett litet fult hål här inne i väggen där vi kan plantera sånt här. Alltså, min diamond pickaxe börjar ju ta slut på durability. Jag kan ju borde ta typ en järnpickaxe istället för min diamond pickaxe för att väl hugga ut en sugarcane eller hela min grotta. För att jag kan nog spendera den här pickaxen på typ mina för mer diamanter istället. Men något sånt här ska vi bara plantera all vår sugarcane i det här rummet. Och typ någon expanderar det sen. Men det är lite sådär. Man får snika in sig lite där. Lite såhär av gömd farm. Vad gör du här med the enchanted golden sword? Inte här idag. Jag borde skaffa sådana crafters igen här. Bara så inte de typ råkar bara gå in hit. Så att jag kan bara typ. Då kan vi få gå in sen. Men den bara blockerar av lite fint. Men det där var nog allt. För nu har vi gjort ändå en ganska bra progress här. I vår nya undermarkbas. Men grejen är så här. Jag kommer behöva hjälp. Så tills nästa episod här inne på Bonecraft så ska jag på något sätt få tag i någon som kan hjälpa mig eller på något sätt få lite extra support för att komma framåt. Så att det här är väl good enough för tillfället. Så tack till alla members. Om ni vill med mig kan ni se videor en dag i förtid och sånt. Så ha det bra. Bonk.